solenergi och solel kommer ha en väldigt viktig roll framöver i energiförsörjningen i världen. Och det är ju en av de energislag som växer snabbast. Så att bygger man storskaliga solcellsparker så är det den billigaste elen man kan få fram. Elbåtarna är ju på gång nu. De är kanske där elbilarna var för 10 år sedan. Så att folk börjar få upp ögonen för elbåtar och det dyker upp fler och fler märken. Men det är ju fortfarande ganska dyra produkter eftersom det är småskalig tillverkning än så länge. Men elbåtarna har ju möjlighet att komma fram snabbare än vad elbilarna gjorde eftersom de kan liksom rida på samma våg av teknikutveckling. Och sen är det också så att även om de är dyrare att köpa in, men sen att äga dem och använda dem är ju otroligt mycket billigare när man har en fossil variant. Det kostar ju ingenting i driftskostnader och skatter på bilar och så. Och sen även som en båt då, där har man inte det att man ska hålla på och fickla med diesel eller bensin och spilla och lukt och så. Så att man kommer ifrån hela den hanteringen. Mm. Man behöver ju aldrig tanka, man har ju fulltankat varje dag kan man ju säga. Bra lösning. Elektrifieringen av transporter överlag är de viktiga lösningarna för att komma bort från fossila bränslen. För nästan alla transporter i världen drivs av fossila bränslen idag. Och när vi elektrifierar och driver då med el från förnybara energikällor, då har man liksom det är en klockren lösning kan man säga. Och energieffektivisering får man på köpet eftersom alla förbränningsmotorer är ju väldigt dålig verkningsgrad. Så vi eldar ju bensin och diesel och olja. Så elektrifierar vi processerna så har vi väldigt mycket högre verkningsgrad. En förbränningsmotor har ju bara ungefär 30% verkningsgrad. Så en fossilbil eller båt när man kör med den så 70% facklar man ju bort helt enkelt. En elmotor, där får man ju nästan all energi man stoppar in blir ju liksom rörelse, det som man då vill ha. Så att driva fram en båt i vatten är ju ganska trögt. Så att om man vill göra snabba båtar för vattensport och så är det ju en utmaning. Det krävs ju ganska stora batterier för att kunna köra under en längre period. Så de flesta elbåtar idag är ju gjorda kanske lite mer för att cruisa fram, glida fram tyst i lugn och ro. Sen finns det ju båtar som har den här nya tekniken med bärplan. När den får upp farten så lyfter de sig upp ur vattnet och flyger på några små vingar bara. Då får man ju ner motståndet i vattnet och energiförbrukningen går ner. Mm. Så att jag tror sådana tekniker kommer nog bli mer och mer. En annan fördel om man har batteridrivna båtar. På vintern så är båten upplagd. Om man kopplar upp batteriet till elnätet så kan batteriet göra nytta. Det finns massa sätt att tjäna pengar på ett batteri. Och då betalar ju den båten in sig ganska snabbt. Precis. Solenergi kan ju inte vara den enda energikällan. Särskilt inte på de här breddgraderna eftersom vi har den långa vintern där det inte produceras så mycket. Men den kommer ju kunna vara en viktig pusselbit även så långt upp som i Sverige idag. Så tillsammans med vindkraft och vattenkraft, solkraft, kanske vi får leva med kärnkraft framöver också ett tag. Så många pusselbitar för att få till en fossilfri energiförsörjning.